Vi har haft en tävling som har pågått på kanalen här ett tag där man har haft möjlighet att tävla om en upplaga av Barmästarens manual. En fantastisk bok som är skriven av Martin Lundgren. Och just den här upplagan är dessutom signerad. Och vi kommer skicka hem den boken till personen i fråga som har vunnit den här tävlingen. Först vill jag bara säga det. Det är så himla kul att se liksom hur ni tar till er ett recept, blandar det hemma, twistar om det lite grann för att sedan på något sätt tagga oss då och vara med i den här tävlingen. Det var många som gjorde det, men som vanligt är det bara en som kan vinna, och den här gången så var det Kaffenytt. Kaffenytt är ju ett fantastiskt Instagramkonto, vill jag bara tillägga, där man finner mestadels liksom kaffeinspiration, men nu även lite cocktails, vilket är väldigt kul. Finns även en tillhörande blogg som jag använder regelbundet för att slipa till mina kunskaper på det området också. Idag däremot så ska vi blanda en cocktail som heter Margarita. Medan jag bara förbereder lite grann här så kikar ni på introt och så ses vi alldeles strax. Idag tänkte jag att vi ska introducera en ny cocktailfamilj här på kanalen. Vi ska prata om cocktailfamiljen Daisy, vars definition är bassprit, likör och citrus. Det är alltså som en sour fast du sötar drinken med likör istället för sockerlagen då. Den blir lite torrare, den här typen av drinkar, på ett väldigt angenämt sätt, det vill jag säga. Det finns dock de som hävdar att den här likören kan bytas ut mot en fruktcordial. Men jag kan ändå tycka att det blir en sour, eller? Ja, hur som helst så är det mycket enkelt. Vi ska alltså blanda en tequila Daisy, som ju i folkmun heter Margarita. Margarita betyder Daisy på spanska, så make sense där. Och det är ju inga konstigheter överhuvudtaget. Vi känner säkert till redan att en margarita är då en tequila-baserad drink. Och jag kan tycka att ungefär 4 centiliter tequila är en ganska bra början då i en margarita. Sen vill vi använda oss av en apelsinlikör. 2 centiliter. Så att hälften så mycket apelsinlikör mot tequilan där. Det blir en bra, som jag brukar säga, balans. Och vi vill jobba med liksom, tequilan ska ju vara huvudrollen i den här drinken, men den ska ju också, så att säga, den ska ju också ackompanjeras av då, heter det ackompanjeras? Ja, hur som helst, av den här apelsinlikören. Och sen så ska den balanseras ut av limen här. Och det är inga konstigheter, ni vet rutinen. Vi färskpressar limen i den mån det går. Och nu ser jag att de här limesen är, jag känner också, de är lite i det torraste lagret. Så någonting. 2 centiliter limejuice och lika mycket lime som vi har likör. Så ni kan ju sockerlagsration i en sour. Det är ju 2 centiliter sockerlag, 3 centiliter syra. Här har vi 2 centiliter syra, 2 centiliter likör. Så lika delar. Varför tänker du? Jo, därför att likörer är betydligt mindre söta än vad sockerlag är. Definitionen på likör är att det ska vara minst 100 gram socker i. En sockerlag brukar det vara så att säga 500 gram socker i. Per liter pratar vi då. Så, vi har alltså 3 ingredienser här. Nu ska ni få mitt hemliga tips. Nej, det är inte så hemligt. Det är väldigt enkelt det med. Vi ska gå på med en barsked sockerlag här. Och ni kan tänka ungefär som att ni saltar maten någonstans. Ni vill bara ha en knivsudd. I det här fallet en barsked. För att bara lyfta smaken lite grann. För jag kan tycka att... Ja, apelsinlikören gör definitivt jobbet, men om du bara vill ha, du vill skjutsa smakerna lite framåt, då gör den här barskeden en väldigt stor skillnad, va? Så, vi städar undan lite snyggt på stationen här. Innan det är dags att plocka fram grejerna från frysen. Vad tror du om de här då? De är rätt schyssta, eller hur? De är, som man skulle kunna kalla, box fresh, så helt nya. Jag tror att de blir bra för margarita. Jag tror med typ 2 deciliter i storlek, vilket är en bra storlek när man jobbar så här med den här typen av ingredienser och de måtten vi använder. Nu ska vi i alla fall då få fast lite salt på glasets kant här. Jag personligen gillar väldigt mycket salt i min margarita. Alla gör inte det. Och därför kan det finnas en anledning då att kanske bara salta halva glasets kant. Man tar en citrusfrukt, fördelaktig en lime då. Så gnuggar man det på utsidan av glaset så där. Så tar man fram sitt salt. Jag använder ett vanligt liksom, ett flingsalt, därför att jag vill någonstans att saltet ska vara lätt att ta till sig. Om ni kör vanligt så här bordsalt, eller vad det kallas, det blir så jäkla intensivt. Så det blir inte så gott att få i varken drink eller mun. Men det här saltet är lite lättare tycker jag, så det passar bra. Man lämnar liksom, nu blir det lite mer än halva, men man lämnar en liten yta här för den som kanske inte uppskattar salt på sin margarita att dricka ifrån då. Så.
Nu är det dags att skaka drinken. Kom ihåg nu att vi inte har lika mycket socker som i en sour, vilket är en av ingredienserna som gör att en drink tål lite mer vatten så. Så att var lite försiktigare där. Så, och den här då, särskilt den här typen av drinkar, dubbelsilar vi. För att eftersom att de är så känsliga för vatten, då vill vi inte ha minsta isflak på toppen där. Och sen blir jag allt mer och mer bekväm med tanken på att mina lime-drinkar inte ska garneras med typ ett limejuice eller så. Utan att man faktiskt ska garnera med en klyfta lime. Därför att, ja, den där blir fin. Så vi kan ta den där istället. Så, jo, därför att gäster har ju olika preferens och för att man på något sätt ska kunna balansera sin egna drink så bör man kunna pressa i en klyfta lime, vilket blir svårare bara med ett sånt stort limejuice. Och här har vi alltså då min take på en margarita, 4 centiliter tequila, 2 centiliter apelsinlikör och 2 centiliter färskpressad limejuice balanserat med en barsked sockerlag. Ni har en frostad kant kan man kalla det, med då ett flingsalt. Och sen så har vi en limeklyfta på glasets kant här. Jag gillar ju precis som jag kan gilla liksom krossisen i en caipirinha. Att ta in lite salt i munnen, tugga sönder det. Så dricker jag drinken därigenom. För som ni vet, salt är ju en smakhöjare i drinkar. Och det här är ju en superfräsch drink som ligger i grund för en väldans massa andra margarita som ni ser där ute med olika fruktsmaker och såna grejer. Och låt mig gärna veta vilken eran favoritsmaksättning skulle kunna vara på en margarita. Så ska jag se om jag kanske ska göra en video på det. Det är i alla fall en fräsch drink, lätt att lyckas med. Och precis som med en sour eller en collins eller vad det nu skulle kunna vara, så lär ni er grundreceptet på en daisy. Alltså 2 delar bassprit till 1 del lime, 1 del likör. Och en barsked socker, kom ihåg det. Så har ni ett bra grundrecept för en jäkla massa annat. Här kan man byta ut tequilan mot konjak eller vodka eller vad man nu skulle vilja göra, va. Så att mycket smidigt att lära sig drinka på det sättet. Om ni tycker att det har varit smidigt att lära sig drinka via det här sättet, YouTube-sammanhanget alltså, ge gärna en tumme upp om inte annat kommentera här under. Om du inte redan har gjort det så kika gärna in min Instagram där jag lägger upp en massa drinkinspirerat. Så enkelt är det. Och om du inte redan har gjort det då, så tycker jag att du ska prenumerera så att vi ses igen i nästa avsnitt.